Välkommen tillbaka allesammans till Ghost of Tsushima. Vi ska rida upp och köra story. Jag tror att den är börjar precis här uppe. En story, en campaign kort och gott. Vi free roamade lite i förra avsnittet och nu är det dags kort och gott att ta nästa storydel. Clan Adachi's estate. Lady Masako should be here. Precis, det är henne vi ska träffa, Lady Masako. Lady Masako! Warriors of Clan Adachi! Is anyone here? Search the main house. Skulle vilja ha lite mer. Kill him! Ah, fucking Christ. Okej, okay, okej. Okay. Where's Lady Masako? Tell me where she is. Så där ja. Där gick ju det. Not Mongols. And not bandits. I need to find out what happened here. Okay. Let's search for it. Tog inte R2 search. Tog inte det. Okej, det fladdrar lite guld bara. Det är väldigt vad det blåser här. Hon verkar ju ha varit en väl kvinna i välstånd, vilket jag hoppas på som sagt att jag hittar lite loot, jag hittar lite supplies. Du får gärna hitta, se. Läder, nice. Vad är det? More supplies. Det behövs i mitt quest till att ta över världen. Nothing back here. Nej, vi ser klart och tydligt vart vi ska. Men vi ska stjäla en blomma först. Someone forced their way in. A Naginata. Used by the women of Clan Adachi. They fought to defend their family. They were trying to escape. Pass the children through the window. Så därför tappar de en docka där. If anyone survived, they may have fled on horseback. Better check the stables. Ransacked. No signs of violence. Gonna have to check the stables. Empty stables. Someone took the horses. Mm-hmm. Blood's dry. Horse tracks. Someone fled the estate. They left a trail. Follow the footprints. Ska vi göra det till fots då? Okej. Okay. Kolla kartan lite snabbt. Vi kör på då. Vi kör på då. Footprints. The rider was being chased. Här vek de av. Det är fot. Steg här. Archers were hunting the rider. The rider was skilled. Knew how to confuse their aim. Skönt att det är såhär pilar i jämna mellanrum överallt. A fallen horse. This horse belonged to Clan Adachi. Dead for days. Lady Masako, it's me. Jin Sakai. Mm-hmm. Hi. They said no samurai escaped Komoda. My husband. Lord Adachi died a warrior's death. Defending our home. Our home. Why have you come? The Mongol Khan has captured Lord Shimura. If your clan joins me, we can save my uncle and avenge your men. Clan Adachi is dead. Massacred by our own people.
traitors. Why would they kill those who swore to protect them? I intend to find out. I'm coming with you. No. Do not set aside your concerns for mine. The family of samurai are my concern. I know what it means to be the last of one's clan. Hi. I cannot be responsible for your death. You won't be. Ride with me. Okay. The Tale of Lady Masako. Soya. I fought men at your estate. They were waiting to finish what they started. The night my husband and sons rode to face the Mongols. The assassins came to our home. My sister took the children and fled. I stayed with my sons' wives to fight our attackers. We were outnumbered. And then I was the only one left. That's how it ended for me at Komoda. For me. It wasn't over. I buried them here with the rest of our family. Alltså, jag måste säga en sak här. Jag har alltid haft problem med spel som så här, likadant typ i Red Dead Redemption 2, att man kommer och så rider man och följer en story, men man missar så mycket annat. Även fast det är en liten bit, vi var ju här och plockade upp och åkte ner en bit. Så när vi ridit den här vägen, vi har liksom, man missar så mycket saker, upplever jag, när man kör så här story. Vilket gör att man blir så låst i storyn när man gör uppdragen så här. Vilket gör att det blir... I tried to save them, but the assassins caught them on the road. Man blir lite cut låst. Them down. My sister. My grandchildren. Even little Natsu. She was just born. All I could do was bury her with her mother. This never should have happened. My sister should have been buried with her husband in the north. But at least she is with family. Okay. Ska vi kolla, jag kände att handkontrollen... We ride for the golden temple. Vibrerar, så någonstans finns det loot här. Här uppe, här, här. Jin, come over here! Ja, men vi hittade en sjungande syrsa. Mm. Yes, förlåt att du fick vänta, Lady Masa. Sorry you endured this alone. I am not alone. The killers are alive. Had you seen these men before? No. They were from another prefecture. Who made a well-planned attack on a samurai estate. This was no bandit raid. Someone wanted to eliminate my clan. Snyggt. Så jävla fint komma upp så här. Alla trappor och det. You'll have to go in without me. Ooh. Find the monk named Sogen and tell him the fate of Clan Adachi. What are you plotting, Lady Masako? Indulge a grieving widow. Once you've talked to Sogen, find the armorer. She is repairing something for me. Mm-hmm. I want you to have it. I will do that. Thank you. I will wait for you on the other side of the temple. The Golden Temple. Ja, det var... Oj. Det var det som var på kartan här. Trevligt. Okej, vi har ju någonting här nere till höger. Och gift shop. Jag bara kollar läget lite innan vi springer. Så vi kollar läget. May I look after your bow, my lord?
Upgrades, kan vi uppgradera den här? You have, kostar 300 supplies, 50. Vi kör den här. Det här är den vi har. Vilket gör att vi får mer damage, snabbare draw speed, mer stabilitet och snabbare reload speed. Death. Why not? From afar. Thank you. Vi får uppgradera det vi har än så länge. Give me the supplies. I'm looting you. I'm ransacking you. Det var ju någon som pratade med mig här. Här. Lord Sakai. It is an yes. honor. Are you in charge here? I think of myself as more of a servant, my lord. Please, call me Junshin. I made this temple a haven for our people. I'll spread the word. If they cannot make the journey, there are also camps around Ariake. I supply them with all the food I can spare. That's good to know. I'm looking for one of your fellow monks, a man named Sogen. I believe he is sweeping the temple deck. Thank you, Junshin. Continue your good work. Jag får lov att säga röstskådespelarna gör ju i det här spelet ett fenomenalt jobb. Lord Sakai! Hi! It's good to see you. Gonjiro, right? You served Lord Nagao. He was a good man. I'm sorry we lost him. I'm honored you recall a humble household servant. So many of us here owe you our lives. I'm afraid the fight for our home is just beginning. That's why we want to help, my lord. People started donating what they could, and... Please, accept these gifts. Free stuff! Thank you, Gonjiro. Alltid skönt. And everyone else who contributed. We'll keep donating what we can, here and elsewhere, as word of your victory spread. May the kami keep you from harm. Map updated. Two gifts available, okay. Vi har mycket, vi har plockat upp lite sidequests här emellanåt. Vi har lite så här grejer. Det här hade vi undiscovered. Vi finns, sen hade vi Adachi Estate, undiscovered location. Ja, det är spännande. Vi ska prata med munken då. Så här borde inte finnas någon supply. Så har jag i alla fall pay my respect. Men det glimrar som vilket tyder på att det borde finnas. Ah, collect. Crafter a prod some around, so Chima. Trevligt. Have you listened to any stories from Yosen? That fine story. Här har vi någonting mer. I can help improve your blades, my lord. Yes, the thank you. The katana of Clan Sakai. An exquisite weapon. You recognize it on sight? For me, every blade is unique, as recognizable as a person. Lord Sakai, bring the materials I need, and I would be honored to improve such a fine sword. Tack. Skönt att vi har plockat upp lite grejer. Tanto. The Asinai. More faster and more quietly. Ja, då kör vi på den här första. Kill enemy sharper faster. Than ever. Apologies. You don't have what we need to do the work. Ah, vi saknar två stål. Här då. Då har vi tillräckligt med iron. Assassinate more. Balanced. Why not? Like. Sharp and deadly. Mm-hmm. May your steel remain sharp. Tack, vi ska prata med ryktesmannen här. Hello, my lord. I was just remembering the words of my old master Saigyo. To cleanse the spirit, one must first cleanse the body. Saigyo was a wise man. Who spent too much of his later years singing in the hot springs. But surely you agree his words ring true. The healing waters, purifying steam, and shade from a red maple. Nothing beats a hot spring bath to steel your spirit for battle. I suppose you're right. That's exactly what I need. Vilken kameravinkel, va? Snyggt, va? Känns som att jag missade
munken här på något sätt. My lord, you made it. I came straight here. Stayed off the roads, just like you said, Lord Sakai. I'm glad you got here safely. How was your little one? He's braver than his father. People didn't believe it when I told them a samurai sent us here. Take care of yourself. And the little one. The people here don't have much to offer. But we'll do everything we can to help. Tack. Are you I am Sakai. A samurai. Alive? I have a message from Lady Masako. Clan Adachi was attacked. She is the only survivor. The Mongols. Traitors. Our own people. How horrible. Has anyone suspicious passed through the temple? A group of armed men? Not that I've seen, but my duties keep me far too busy. Please tell Lady Masako she's welcome to take refuge here. Oh, Christ. Thank you for your time. Of course. I need to find the armorer. My armor will dull the Mongols' weapons. Lady Masako sent me. Said you were repairing something she wanted me to have. The armor. It's one of the finest sets I've ever worked with. Let me get it. Här är ett skönt avbrott i spelet också. It suits you perfectly, my lord. The quality is incomparable. It will serve you well. But if anything isn't to your liking, I can always make alterations. All I need are the right materials. Thank you. Liksom att man blir lätt introducerad till olika saker. Fick vi outfit här? Traveler's attire. Det här är ju för att vi ska kunna få track artifact with the guiding wheel med control vibrates 30 meter innan. Broken armor var här vi börjar med, och så plockar vi upp samurai clan armor. Take a damage grants 15% resolve. Moderate increase to health. Reduce all damage by moderate amount. Så det frågan är om Travelers attire eller den här är det vi ska köra på. Men just nu har vi something for every type of armor. Och då saknar vi lite supply. Okay, det är mer för okej. You need more to make these improvements. Massive increase to health och I'll see you again. Vi får kort och gott uppgradera sen då. I'm proud to help. Vi skulle träffa henne här utanför, bra. Vi kör på den här så länge då. You got the armor. Yes, nu ska vi rida i strid och döda massa mongoler. It belonged to my eldest, Shigesato. It is an honor. I spoke to the monk. What did Sōgen say? He offers you refuge in the temple. So my family's killers know where to find me. We need to move. Okay. You think Sōgen is behind the massacre? He visited my home just before the assassins. The little bastard was their scout. That doesn't prove his guilt. No, but it earns my suspicion. Sōgen arrived from Kamiagata at the beginning of autumn. When we first heard the Mongols plan to invade. The plot to destroy my clan took precision, planning. And a war to cover the treachery. Mm-hmm. Ska vi döda honom eller? Where is that monk? There's Sōgen, leaving in a hurry. Let's follow the wolf to his den. It is not your hunger, but your we can get down here. Okej, det är spännande att vi ska typ hoppas inte det blir för mycket med så här following och det.
Det blir liksom, det här är lite för mycket Assassin's Creed över det hela. You sent me to frighten the monk. I knew he would panic, make a mistake. Now he's leading us to his friends. Stay close. We can't be seen. Och det är sånt här som man gör att man råkar komma lite för nära och så är det mission failed. Och det är det som är så jävla tråkigt. Skönt att det ligger supplies på vägen. But hide. Did he see us? I don't think so. He's moving again. Let's go. Jag tänkte att det är ju massa vitt här, så att jag tänkte att vi kanske, men det var supplies. Se, här är ju supplies. Vi följer supply. Kommer massa rådjur springande mot den, eller vilda djur? We are following him to his master. En gul blomma på andra sidan. Se att vi kan springa och hoppa ner under bron här. Såg att det fanns supplies där. Som en liten hint över hur man ska kunna ta sig vidare. Han springer uppe på vägen. Jag gillar inte att ha att vi är nedanför honom. Det är lite små spännande då. The old inn. Let's get closer. This way. This way. Det känns ganska förlåtande då att kunna. Masako's alive. She has a samurai with her. Yes. That must be who killed our men at the estate. You fools. Now they know I'm part of this. You have to find them. Keep your voice down. Jävla munk alltså. Sogen. Come back until they're dead. Those men slaughtered my family. Spare the monk. The rest can die. Okay. Who will face me first? Jag ser en dålig kamera här nu. Kom igen nu. Yes! Okej, hur många är det kvar? Oj, jag såg inte dig! Har du dödat Lady Asako? Kommer du då? Fucking! Åh, skönt att jag tog den där resolven alltså.
Så ja. Something went inside the engine. Let's go. Ja, vi ska in. Jag bara såg den där supply. Den var ju på väg att faila hårt där, trots att jag spelade så bra, tyckte jag. Vi ska plundra, för vi har ju märkt att vi behöver ha rätt mycket uppgraderingar då. Eller mycket material för att kunna göra alla uppgraderingar. Så vi passar väl på att springa och ta en liten vända här inne. Bara, nej, här fanns det ingenting. Okej, vi går upp. Hoppas han hänger i nacken eller något sånt där. There's nowhere to run, Sogan. Det här är bra. Du har koll på honom. Give me the loot. That's it. Vi har bakom här också. Hold on. You destroyed Clan Adachi. I was only a messenger. For who? Knowledge does not end suffering. You know nothing of suffering. Masako. I buried my family, one by one. It took days. But I'm going to leave you for the wolves. We need him alive to tell us who he serves. Our world has changed. Men of vision must rise to face it. And those in the way must be removed. They were children! Masako! Det är rätt. Jävla munk. Slå ihjäl han bara. He was never going to talk. We still need information. There has to be something we can use. Search outside. I'll deal with things in here. Find me when you're done. Searched in. They've run out of food. Must have been here a while. Det här känns lite... Names. And a symbol. Sogen, Sadaomai, Kajawara, Omura. Masako might know them. Vad heter det där? Man leker polis. Och förhör människor och grejer. Och genom ansiktsuttryck. Så han letar efter hints och det så här som vi gör. Känns lite som... Som det är spelet när man är på en bra plats liksom. Det är inte den roligaste gameplay. Åh, kan vi uppgradera. Jag ser att det flashar lite överallt så här. Och så tänkte jag lika bra att bara ta en lite kort vända och hoppas på... Lite loot så här. Bra. Did you find anything? Yes, we did. We did, lady. A list of names and a clan symbol. I found the same symbol on these men. I've never seen it before. A rival clan moving in to take control. We have to stop them. I will. You cannot do it alone. When my uncle hears of this, he will not rest until the traitors pay for what they did. Help me, and we will bring down everyone who hurt you. Together. When you need help rescuing your uncle, I will be there. Thank you, Lady Masako. Until that time, I have work to do. Tack! Grymt! Härligt! Även en old fart lady kan ju ha hjälp att göra. Hon kan ju säkert, vi såg ju, hon kunde ju slåss utan större problem. Recruit Lady Masako. Då har vi två. Your legend grows. The people's hope. Maximum health increased. Choose a new ghost weapon, okay. L2, R2, throw a wind charm to attract the enemy's attention. Before exploding.
L1 plus R1 to throw 2 kunai at nearby enemies. Och här har vi... To throw a pitch cover bomb that... Okej, det var ungefär samma. R1 unleash. Och kör vi. Unlock it. If I pack the Mongol's black powder into a clay pot, I can set it aflame. Throw it as a weapon. Mm-hmm. Okej, okay, vi har 2 skill points. Vi låste ju upp den där då för att få en iron will för att kunna resa oss upp när vi har dött, eller skulle dött. Vilket är ganska bra. Vi överlevde ju den här striden för att vi gjorde så. Här har vi då standoff. Här har vi då briefly slow time while aiming to improve accuracy. Det där känns ungefär det jag behöver ha. Quick succession SNS up to 3 nearby enemies, okay. Här har vi absolut standoff 200 will rush in and open itself for killing blow. Okej, okay, här har vi 2. Den känns ju väldigt första viktiga slow down. De här andra vet attan som jag behöver ha på en gång. Sen roll before men assassinate fler. Här har vi ju då move faster by using focusing. Here noticing a flashing around assassinate. Then throw one of different kunai. Okej, jag tror vi kör den här. Och då behöver vi ha 2 points och vi ska definitivt ha concentration så vi börjar få lite bättre skills. Och här har vi också teknik points. Skulle vi lätt kunna ha uppgraderat och sen samurai. Nu har vi mest kört den här för att ta hand om alla sköldar. Eftersom vi inte lärt oss de andra så känns det som att det är Mongol leaders to unlock och sen står det requires wind stance. Andra liksom man behöver mer. Och här har vi också mer teknikpoint som vi tar. Perfect pairs to cover a small amount of health. Kan vara bra. Evasion strike against long. Ser. Så vi behöver gå upp en hel del i levels för att liksom få kunna uppgradera en hel del. Ranged weapon swapping. Hold L2 and use to switch between ranged weapon. The headman. Okej. Kolla kartan lite snabbt. Så här var vi i templet där vi var. Och då kan vi köra headman, Masako Tail, köra hennes Tail. Ska vi göra det precis som vi gjorde med Lord, vad heter han? Sensei Ishikawa. För det man kändes ändå som att man fick en hel del, ett djup i karaktären när man hjälper. Och hon har ju också 2 av 9. Men det här är inte main story. Main story ligger ju här nere. Jin's Journey, båda 2. Så att jag tror i de kommande avsnitten så kommer vi nog köra hennes uppdrag, kort och gott. Varför inte, eller hur? Men vi syns i kommande avsnitt. Vi fortsätter ta lite chill i det här spelet. Vi låter verkligen den här världen sluka upp oss. Vi tar det lugnt. Så syns vi i kommande avsnitt. Subscribe, like, comment. Härligt. Game on.